Vi fortsätter med att slå ihop alla lager. Och då kan vi igen göra så att vi högerklickar och sammanfoga neråt. Men vi kan också gå till sammanfoga synliga lager. Här ser vi att en stor del av bilden är vit. Vi scrollar lite sidledes och märker att vi har outnyttjat utrymme. Vi ska zooma ut lite för att se allt sammans. Vi ska beskära bilden och välja då beskärningsverktyget. Vi väljer ut det område vi vill behålla. Det gråa är alltså det som faller utanför. Och därefter trycker jag på Enter. Nu ser vi också på miniatyrbilden här att själva arbetsytan är mindre. Vi ska spara den här bilden och vi kan då spara det som en GIMP-bild, XCF-fil. Och hade vi kvar alla lager så kunde vi öppna denna bild senare och fortsätta att jobba med den. Nu ska vi dock spara en sån version som kan öppnas i en browser eller e-posten eller Word eller vad som helst. En XCF-fil kan endast öppnas i GIMP. Så vi ska alltså exportera. Och vi väljer en annan filtyp och JPG i det här fallet.